Då ska jag ange hur många procent av materialet som finns i det vänstra färgade området. och Det är det här då. Från 3 till 7. och Jag vet då att medelvärdet för det här material, materialet är 7 och standardavvikelsen är 2. Så jag tittar på medelvärdet och så sen så går jag en standardavvikelse till vänster. Då hamnar jag där vid 5. Och så sen där så hamnar jag på 3 då. Så 5. Det är då detsamma som medelvärdet minus en standardavvikelse. Och tre, det var ju då medelvärdet minus två stycken standardavvikelser. Sådär. Så det som är här då mellan 3 och 7, det är detsamma som det här området då. Mellan medelvärdet och två standard, Minus två standardavvikelser till medelvärdet. Så jag ska ta och in Det här området. Det är alltså det här området som vi är intresserade av. Så. Och här så ser jag sannolikheten eller andelen av materialet som finns i den här rutan. Den är 13,6 procent. Och här så har jag 34,1 procent. Och så sen adderar jag ihop de här. 6 och 1 det blir komma 7 här 4 plus 3 det är 7 och 3 plus 1 det är 4 Så 47,7 svar I det Färgade Området Finns 47,7 procent av materialet sådär